Jag orkar inte skriva någon riktig på, men vi har Klarna, Neonode, insiderhandel, psykologi och Rumänien på menyn. Det är fredag, det här är Börslunch. Nu kör vi. Det blev en bra fart. Jag tyckte det blev en jättebra på av dig. Jag tänkte bara säga att vi behöver alla nog en välbehövlig dos av börspsykologi. Dessa dagar och alla andra dagar för den skull. Och vi har med oss två perfekta personer i sammanhanget. Kristina Salberg, du är visserligen sparekonom på Compricer. Jag skulle helst vara sparpsykolog. Ja, och du har ju varit här och pratat om börspsykologi tidigare. Och vi har lärt oss jättemycket. Dessutom tror jag premiär i Börslunch. Premiär i Börslunch, absolut. Ja, Niklas Laningen från Opti som är sparpsykolog. Yes, jag är psykolog som gillar sparande. Och så tyckte Opti det var en bra idé. Alltså, du är riktig, legitimerad. Jag är helt otroligt. Men du är också utbildad psykolog? Ja, men inte legitimerad, nej. Det är bara en tidsfråga, Kristin. Ska vi börja med, apropå psykologi, det här enorma raset vi hade i svenska Neonode, som är börsnoterat i USA. Föll 70% drygt i USA. Efter den här, man berättade om hur mycket pengar man skulle få i den här förlikningen med Samsung. Det är intressant det här, och det hade jag faktiskt missat. Det här är en av de mest köpta aktierna bland Avanzas kunder i augusti. 18 000 ägare. 13 000 nyss. Såg det? Tittade siffrorna? Ja. Jag hade kommit ner. Ja. Hur, alltså det här är väl liksom börspsykologi i sitt esse? Ja, nej, men innan vi drog på kameran så sa jag så här, men vi har ju sett det förut. Absolut. Alltså, i augusti var det 9 000 ägare och sen rusade det upp till 17-18 000 ägare under augusti. Väldigt många småsparare som har förlorat väldigt mycket pengar på en förhoppning om att den här förlikningen skulle då landa på 1 miljard. Och så landar den på 20 miljoner. Alltså det är ju en väldigt stor skillnad vid vad man har prisat. Och inte minst med tanke på att bolaget omsätter inte så mycket och man gör hyggligt stora förluster. Så att det här är ju... Men det här var ju en vinstlott, det var ju ett binärt utfall på något sätt. Det är det skentåget man inte vill missa, antar jag. Nej, men precis. Det är den här spekulation och sån här enorm optimism gör att kursen, för att det är inte bara att den gick ner, den gick ner, eller upp väldigt snabbt och ner väldigt snabbt. Så att det är ju det typiska exemplet på att man hoppar på något som liksom redan har gått upp också. Det är så många som sitter med förluster idag. Och jag har inte tittat, alltså jag tycker det är alltid kul när det dyker upp de här meme-aktierna eller när saker och ting trendar på forum och se på Reddit. Och jag har faktiskt inte hunnit titta på alltså hur snacket på forumen har varit om den här aktien. Men vi vet ju att det förstärker de här bubblorna nu för tiden när man kan få väldigt mycket information och väldigt många takes väldigt snabbt. För det är svårt att säga att det är 9 000 avansianer som har gjort en korrekt analys, utan det kanske är lite mer som du säger, att här finns en potentiell vinstlott, liksom, en asymmetrisk potential här. Så varför inte delta i lotteriet? Ett tag var det också kittlande för att det är en grej på X innan vi i konventionell media har plockat upp det, och då har man ju liksom hittat något. Fin resa för de som hade tur och hoppade av, kanske. Ja. Apropå känslor, vi ska prata om inflation, men inte vilken inflation som helst utan den inflationen man själv upplever. Den är nämligen annorlunda än den som experterna mäter fram. KI har ställt frågor om den här fick jag från SCBs privatekonom. Upplevd inflation i grönt, stor skillnad mot den mätta inflationen i rött och matdryckinflation i gult. Det här är visserligen en gammal siffra från i mars någon gång, men anmärkningsvärt hur mycket det skiljer. Ja, och det är inte så konstigt för att vi människor ser ju också negativa nyheter mycket starkare än positiva nyheter, för det är viktigare att hålla koll på risken. Och medierna, politikerna har ju tagit fasta på det här, så att det skrivs ju mycket oftare om dåliga nyheter i tidningarna och på sociala medier än positiva nyheter. Och då blir det lätt så att man tror att det är värre än vad det är. Sen har vi ju förstås tittat på vår egen hushållsekonomi och sett att vi har ju tappat köpkraft de senaste åren. Ja, men absolut. Och om man tittar på korgen, så jag menar, det finns ju ett par saker i inflationskorgen, alltså köp som vi möter varje vecka när vi står i matbutiken eller kaffe, smör, den typen av saker, när vi betalar elräkningen. Så det är ju inte konstigt att när upplevelsen av de varorna är ju faktiskt att så här, det har blivit dyrare och man inte ser till totalen. Man kanske inte, alltså vem har reflekterat över hur billigt DVD-skivor är nu för tiden? De har ju tappat värdet ordentligt. Kanske någon som köper till sommarstugan, den off-grid sommarstugan. Men det är inte konstigt. Alltså, när det vi möts av upplevs som dyrt, precis som du säger också, Kristina,
Men vadå, det vi historiemedia. faktiskt köper blir dyrt och det vi inte köper blir billigt. Ja. Men om man tittar på den hela liksom, korgen så är det ju faktiskt avsevärt. Alltså att folk säger att det är 15%. Det Konjunkturinstitutet gjorde väl det var väl en artikel för några veckor sedan där den också bekräftade att den upplevde är 15%. Och det är ju radikalt mer än 3%. Men det blir ju på riktigt, för jag antar att det här påverkar människors konsumtion. Om du upplever att allting är dyrare kanske du drar åt svängrum. Men vi har pratat väldigt mycket om att återhämtningen dröjer. Folk sparar mycket istället. Absolut. Alltså jag menar, det ser ju vi. Alltså, vi har ju mycket svårare att värva nya kunder, mycket svårare att liksom få kunder att spara långsiktigt i fonderna som man investerar i. Alltså, det är ju verkligen så att folk kompenserar mest på grund av den här osäkerheten man känner i huvudet, den här upplevelsen av att... Får sluta vara permabjörnar, du och jag. Det är så kul. Ja, men där säger väl någonting också om att alltså, media spelar ju roll såklart. Det är ju roligare att rapportera om, eller det är kanske mer uppmärksamhetsfång. Vi låter smartare, vi låter smartare, men vi har fel. Ska jag rapportera om lite insiderbrott. Ur nyhetsflödet idag kom nämligen nyss beslutet att släppa 9 personer som varit anhållna efter de här uppmärksammade gripandena tidigare från Ekobrottsmyndigheten. Jonas Myrdal som är vice chefsåklagare säger att misstänkarna kvarstår och har i viss mån stärkts. Vi hade inte tänkt prata om insiderhandel, men du hade lite psykologiska nej, men bara när du berättade om nyheten här innan så tänkte jag, är det återigen en historia om då i det här fallet 9, jag gissar killar, män som tänker att de är smartare än systemet och att det här kommer de komma undan med. Alltså det är ju inte ovanligt att framförallt män då känner sig lite omnipotenta och tänker att visst, det finns risker, men just jag är ju smartare än systemet så jag kommer nog att undvika dem. Övertro är ju en otroligt stark psykologisk effekt och vi har precis gjort en undersökning också där 93% av alla tycker att de kör bil lika bra eller bättre som genomsnittet. Och där har vi ju män i topp. Så att det är en stark grej vi har. Jag kör nog ändå bättre. Jag kör klart sämre än jag. Samma här, Gabriel. Vad har vi mer för nyheter då? Utbombade Orexo, kommer ni ihåg det? Som skulle frälsa USA med att hjälpa drogmissbrukare. De lyfte 16% på nyheter om intranasal Wegovy. Alltså man hjälper ju narkomaner som jag förstår det med nässpray. Nu hoppas man kunna hjälpa överviktiga med Wegovy eller obesitasbehandling på samma sätt. Novo-stiftelserna är storägare i alla fall i Orexo, så att det här är en potentiellt spännande utveckling om det går vidare. Hexagon är väl den stora nyheten på börsfronten annars. Man ska knoppa av, var det design and engineering? Ja, 30 miljarder. Otroligt stumma. Otroligt. Ja. Och vi frågade Martin Blomgren, vår EFN-kollega, om den här affären och manövern och han sa så här. Positivt, det är en betydligt högre värdering än vad Hexagon själva har då. Sen är det här en verksamhet som har lite bättre lönsamhet än vad Hexagon har också, så det ska vara ett högt pris. Men jag tycker ändå det är ett bra pris. Det som är väl lite minus är att de får betalt i aktier delvis, 30% i aktier. Nu kommer man få in ungefär 20 miljarder kronor när det här är i hamn i början på nästa år, är tanken. Och kommer man kunna sänka skulden så blir det väldigt spännande att se vad de kan göra inom det som blir kvar då, som är mer renodlat mätteknik och förhoppningsvis kan de få fart på tillväxten igen, för det är det som har hämmat lite sista 1-2 åren kan man säga. Och får de det, då tycker jag att värderingen som har kommit ner en hel del är för billig, så att jag tycker det är värt faktiskt att chansa redan nu. Mycket, mycket intressant. Vi kommer skriva mer om det där på efn.se givetvis. Också intressant tema. Alltså, ibland så vill marknaden att bolag ska köpa bolag och ibland är det tema att avyttra. Nu känns det som att vi har gått från att köp till avyttra. Och Hexagon belönas ju rikligt 7% upp på det här. Där är också psykologi, eller? Det är lite så här action bias. Vi vill ju gärna agera. Man vill gärna agera hela tiden när det händer saker. Och har vi då köpt upp ett tag så blir det, då är det andra enda man kanske kan göra är att börja sälja. Så att man vill göra någonting för att lösa problem. Ja, intressant. Ja, men verkligen så. Och sen kan man ju fundera på, men det här, alltså, människor är ju trendkänsliga och man gör ju gärna som andra gör. Det är ju ett sätt att minimera sina risker, att bara kopiera hur andra gör. Exakt. Och om vi nu är inne i en period då det är avyttringar och separat för bolag. Kraft Heinz i USA, där man
Om det inte finns problem så skapar man dem. För man satte ihop bolagen 2015 tror jag. Nu ska man dela upp dem igen. Klassiskt exempel är Securitas som för massa år sedan delade ut Securitas Direct, Securitas Systems och Loomis. Sen ångrar man det. Köpte tillbaks Securitas Systems som blev Niscaya. Och Securitas Direct blir Verisure som snart ska in på börsen till en mycket högre hela tiden fram och tillbaka. Men det får ju kul för oss. Vi får någonting att rapportera om. Apropå ett annat bra intryck är FOMO. Vi pratar mycket om även i börssammanhang. Vad betyder det i börssammanhang? Men i börssammanhang så är det ju lite så här att vi ser en chans som alla verkar ta. Och då vill vi gärna ta den själva för vi är rädda att förlora någonting. Och då hoppar vi ofta på någonting kanske lite sent när det är dyrt och risken är stor. Och det här är ju faktiskt ett biologiskt fenomen för att i evolutionen när flocken hittade bärbuske eller någonting så var man tvungen att gå dit och äta för annars dagen efter fanns det inga bär kvar. Och det här lever kvar än idag. Så att vad som händer när vi ser andra vinna eller andra få något, då aktiveras den här delen i hjärnan som är belöningssystemet med massa härliga hormoner som skickas ut. Och då känns det nästan som vi själva har vunnit. Och då vill vi liksom också hoppa på. Det är samma system som när vi har sex eller när vi tar droger. Och det gör att vi känner nästan att vi själva har vunnit och då vill vi också hoppa på för att fortsätta känna den här härliga känslan. Det kan man applicera på Neonode-resonemanget vi hade tidigare. Absolut. Ja, men absolut. verkligen. Alltså ju starkare liksom aktiekursen går, ju fler ägare som hoppar på Avanza och desto fler som skriver det så känner man ju verkligen nu lämnar tåget stationen. Exakt. Jag vill inte gå miste om det. Och det blev ju en ganska dyr köpt historia för många av de småsparare som hoppar in där. Säkert upprepas. Ja. Jag tycker Klarna när du säger det här, nu ska vi lämna tåget. Jag vet inte riktigt hur det går, men jag förstår att gemene man kan inte teckna, men private banking-kunder blir uppringda för att försöka. Och enorm medial uppmärksamhet. Men toppen om man liksom är säljare på institutionerna, att det finns den där FOMO-känslan just nu, alltså fulltecknat, alla vill ha det och det nämns överallt, apropå det vi pratar om med inflation. Alltså det är ju narrativet mer än fakta som styr människors beslutsfattande. Och när vi hör om Klarna och Sebastian ute liksom i media nu och äntligen pratar om det, så det är såklart man känner att många känner att okej, siffrorna kanske inte går ihop, men alla pratar om det. Så det måste väl finnas någon sanning här. Verkligen. Men vi har trots allt några fallgropar, tror det eller ej, och Kristina har varit så frikostig med att dela med sig några av de här. Det är 5 punkter. Flockbeteende, överkonfidens, tillgänglighets... Det där får du heuristik. Det är inte något ord man säger så ofta. Present bias, kortsiktighet, illusion av kunskap och auktoritet. Lite kort om några av de här punkterna. Ja, men precis. Men överkonfidens har vi pratat om, lite övertro, att vi alla har den här övertron om oss själva. Och flockmentalitet, det är ju en sån där... Ja, det vet vi ju alla hur det funkar. Man vill följa flocken för annars kan man bli uppäten. Det är en ganska viktig grej. Men sen tycker jag det är intressant det här med att vi tror på folk som är självsäkra och som kanske har många följare och som liksom säger någonting som... Vi tror på dem för att det har varit bra även evolutionärt att tro på någon som redan har testat något och någon som är chef för gruppen och sådär. Så att vi tror ofta kanske att de har gjort en bra analys när ingen egentligen kan veta vad som händer. Och vi är blinda för vår egen förmåga att liksom korrekt analysera de här attributen. Exakt. Alltså en kostym, många följare, ett namn som nämns. Alltså vi är nog mer lättköpta än vad man vill erkänna såklart. Ja, men precis. Och vi har ju tillgänglighetsheuristik. Och det är ju också att det vi ser ofta, om vi ser det tillräckligt många gånger så tror vi på det. Vi tror att det är sant. Och jag menar, Klarna och allt vi har pratat om idag har vi ju sett väldigt, väldigt ofta. Och vi ser också information som vi själva tror på dubbelt så ofta som vi ser information som går emot det vi tror på. Så att det är väldigt lätt att dras med. Dras du med? Ja, intressanta frågor tycker jag överlag. Jag dras med, absolut. Jag i Klarna känner jag särskilt att jag tror inte på det, men jag skulle bli sur om den liksom sticker 40% och jag inte har tecknat den. Ja, men exakt. Nej, men det skulle ju vara väldigt intressant. Alltså, det finns ju noterade konkurrenter, typ Affirm, Block är väl säkert i viss mån en Buy Now Pay Later. Och jag menar som svensk, om man e-handlar så är det ju så här Klarna. Upplevelsen är ju att
all e-handel är via Klarna. Jag undrar om en amerikansk konsument har samma upplevelse när det finns så många andra konkurrerande alternativ. Och som någon som tittar ganska mycket på Affirm, det är ju grundat av en från PayPal-maffian. Så man var ju lite intresserad av den aktien back in the days. Ja. Men det var ju ingen superhistoria det, även om den syntes överallt. Är det någon på listan, den här 5-listan, som du tycker är värd att adressera lite extra? Kommer inte ihåg. Nej, släng upp listan igen. Ja. Vi får se den snabbt. Kan vi få upp den? Kan vi få upp den Absolut. istället? Heuristiken var vi särskilt intresserade av. Men tillgänglighetsheuristiken är aktuell nu med inflationen, men illusionen av kunskap och auktoritet, alltså absolut. Jag menar, jag pratar ju med väldigt många som sparar hos oss och jag menar många av dem erkänner ju villigt att de har haft en illusion av kunskap tidigare. De kanske har bränt sig på börsen och nu valt en bredare sparform som är Opti. Så att den där, men man ser den börjar gå på valfri liksom after work nu på fredag eller middag. Alltså många människor har teser och påstår sig kunna väldigt mycket, men överlag så är ju den kunskapen ganska grund. För faktum är att om det är någon som sitter på djup kunskap, då kommer ju han eller hon säga, vet du vad, det där är lite utanför mitt område. Alltså jag har bara doktorerat i finansiell ekonomi och gästforskat på Harvard och arbetat på tradingdesken i 20 år, men jag kan inte yttra mig om Klarna. Alltså, och det är pratar en expert. Precis, och det är den här grillfestindikatorn som de säger också. Så när man pratar om det på grillfesten, då vet man att festen snart är slut på börsen. Jag tror att det blir grillfest, för det är 25 grader varmt i Stockholm idag. Jag har tagit på mig sommarkavajen. Jag ser det. Därför. Jag ser det. Och vi ska avsluta i varmare klimat, eller i tillväxtmarknader i alla fall. Ja, alltid varma. Och det är ett segment som vi kallar Glädja Gabriel. Ja, Eftersom halvrumänen är det här är lite grann motsatsen till FOMO. Det här är marknader som man pratar oerhört lite om. Tillväxtmarknader, kul bara att se här vilka som har förändrats. Och inte att se någonting. Nej, men tittarna ser vi förhoppningsvis. Men vi kan notera att Argentina hoppar in och ut ur MSCI:s tillväxtmarknadsindex. Och sen så, jag tyckte det var lite kul att uppmärksamma gränsmarknaderna, alltså det indexet. För gränsmarknaderna är ju upp 17% i år. Och vi har ju sådana saker som Rumänien. Kan vi titta, jag tror vi har en graf på det och det var det vi kallade Glädja Gabriel, om vi får upp den grafen. Där. Rumänien. Marocko. Alltså ekonomier där det bor otroligt mycket människor men som vi pratar väldigt lite om och som det... Alltså nu känner jag mig som Hans Rosling här, om vi minns honom. Rest in peace. Men alltså det blir ju... man kan tycka vad man vill om vad som händer i USA och Sverige och Europa och siffrorna från Tyskland och så vidare. Men världen är jättestor och det händer jättemycket saker på marknader som, alltså Rumänien, vem som helst kan åka semester dit. Det är ju jättelätt att ta sig dit. Marocko, många som är där, många liksom andra generationer svenskar som är därifrån. Vietnam, alltså det går bra för världen. Alltså jag tycker det är så glädjande när man tittar på det här ganska lilla indexet då, men ändå. Jag tycker om allt du säger, men det går bra för världen. Hur länge då? Jag tycker vi ska avsluta med lite bubblor vi minns. Visst har vi en sån också? Jag tror vi kan säga bubblor vi minns. Utan att säga att vi är i en bubbla. Eller? Det är väl klart att vi är. Jo. Fast inte Rumänien, men alla andra. Vad tar vi med oss från det här, Kristin? Nej, men jag brukar visa den här när jag föreläser ibland för unga och så där, brukar visa den här just för att visa att det kommer bubblor hela tiden. Vi lär oss inte så mycket utan det är olika bubblor fram och tillbaka. Men investerar man långsiktigt så går det upp. Det är ju liksom min take. Men just när man är i bubblan så känns det att nu är det över. Nu är det slut. Och den här gången är det lite annorlunda för att ofta handlar det i bubblor att man inte fattar att det är en bubbla förrän den brister. Nu har det pratats om bubblor ganska länge. Och de som då trodde det för 1 år sedan har ju förlorat väldigt mycket pengar. Men det... Inte förlorat, vi har gått miste om. Jag tycker det är intressant jätteintressant med den där grafen använde jag också när jag pratade med kunder under tullkrisen. Mycket samtal kunder som ville panikera och liksom dra ner risken. Och då tittar man zoomar ut på grafen och så säger ganska många så här, ja men just det, coronakrisen, det var ju senaste gången jag ringde in och var orolig. Så att så här, det... Om det är någonting jag tycker man ska ha FOMO över så är det dagens gäster. Det får man inte missa det här och lyssna på våra gäster idag. Håller du med? Jag håller med. Det kan vi inte få nog av. Vi ska faktiskt göra en sändning till 14.20 börjar vår arbetsmarknadssiffra-sändning. Det är förstås USAs jobb.
Hela världen hoppas på att fler amerikaner ska bli arbetslösa för då går börsen upp. Kort reflektion. Ja, jo, men det går väl upp och ner. Alltså personligen skulle jag ju liksom inte betta mina pengar på, alltså bara basera mina liksom, investeringar på de där siffrorna, utan ja, vi får se. Det är ju knepigt med en president som liksom bråkar med sina egna institutioner också. Försöker få kontroll över Fed, och när statistiken är dålig så byter man ut personen ansvarig. Så det skapar en enorm osäkerhet. Jag läste idag att han har sagt att om 1 år så kommer vi ha pålitliga arbetsmarknadssiffror. Ja, Vi har sparkat chefen. känns ju, Men det dröjer ett tag. Det kanske inte blir några siffror, men det blir en sändning i alla fall. 14.20, 14.30 är siffertiden, 11.45 är börslunchtiden, men inte först på måndag. Trevlig helg fram till dess, om vi inte ses i eftermiddag. Tack så mycket. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Tillförordnad ansvarig utgivare i tjänst är Erik Emanuelsson.